Välkommen till podcasten Magiskt tänkande. Jag heter Patrik Stigson. I det här avsnittet ska vi prata om Martinus Thomsen. Mikael Krall och Olav Johansson ska förklara vem den mannen var och vad det var han uträttade. På podcastens hemsida www.magisktankande.se finns länkar till de här herrarnas böcker. Mikael har skrivit en bok som är en avhandling som heter Martinus Spiritual Science, an original contribution to Western esotericism. Olavs bok heter Kosmisk resenär. Olav har också en hemsida och den länkar vi till från vår hemsida. Ta varmt emot Mikael och Olav. Mikael Krall och Olav Johansson, välkomna till podcasten Magiskt tänkande. Tack så mycket. Vi ska prata om Martinus Thomsen. Det kommer ni att få möjlighet att göra här ett tag framöver. Men det vore ju väldigt trevligt om ni ville berätta lite grann om vilka ni är först. Och då är det så här att vi brukar alltid ställa en särskild fråga till våra gäster. Och det är vilken som är den bästa skönlitterära bok de har läst. Så om ni börjar med att berätta lite om er själva så kan ni baka in det boksvaret i det. Om vi börjar med dig, Mikael. Ja, jag arbetar som psykolog inom psykiatrin och i en privat psykoterapimottagning. Jag har studerat esoteriska filosofier eller världsbilder hela mitt vuxna liv. Framförallt Martinus kosmologi, teosofi och antroposofi. Jag har också studerat mycket i den akademiska världen, olika ämnen. Bland annat har jag en mastersexamen i västerländsk esoterism som jag tog i England mellan 2005 och i slutet av 2008. Jag komponerar musik på fritiden när jag hinner. Det tycker jag mycket om. Och när det gäller bok som jag har läst, alltså jag har läst väldigt lite skönlitterära böcker i mitt liv. Jag har stått på huvudet i facklitteratur helt enkelt. Men den bästa boken, skönlitterära bok jag läst är Siddhartha av Hermann Hesse. Som jag tycker är en fin, vacker bok kan man säga. Tack för det. Får jag ställa en fråga bara? Du säger att du komponerar musik. Kan du berätta lite mer om det? Ja, nej men jag har ju spelat i band under tonåren och spelat piano i vuxen ålder, tagit pianolektioner och sådär, läst musikvetenskap. Men jag komponerar orkestermusik och synthesizermusik med hjälp av dator och samplingsbibliotek som det kallas. Och så samplade ljud och synthesizer ljud och så. Mm. Så jag har gjort några få professionella arbeten till musik till ett par danser och till ett par informationsfilmer och så. Det låter väldigt intressant. Om man vill lyssna på det här, finns det tillgängligt då på nätet? Nej, det gör det faktiskt inte. Jag har inte kommit så långt. Nej. Men jag kommer nog dit en dag. Det hoppas vi. Okej, Olav då. Vem är du? Ja, det är en bra fråga. Jag har tänkt på länge nu. Men jag är numera lite till åren borden, som man säger. Jag är 71 år, pensionär då, sedan några år. Jag kanske ska säga att först, att som ni eventuellt hör, så är jag långt uppifrån landet ursprungligen. Jag uppväxt i Norrbottens kustland och har bott på ett par olika ställen där. Fram till, ja, i stort sett med ett avbrott ett år på Gotland, så har jag bott där fram till jag var 34 år. Och sen flyttade jag hit ner till Stockholmstrakten. Och ja, större delen av mitt yrkesliv har jag arbetat som studie- och yrkesvägledare. Jag är alltså utbildad på lärarhögskolan här i Stockholm till det jobbet. Innan det hade jag en massa olika mer tillfälliga jobb. Men det har jag arbetat både på gymnasieskola och sen största delen av tiden inom vuxenutbildningen i kommunen där jag bor i Botkyrka kommun. Och Martinus stötte jag på i mitten på 70-talet. Jag hittade
band ett av hans huvudverk, Livets bok, på stadsbiblioteket uppe i Luleå när jag bodde där då. Och det fångade mig oerhört starkt redan från början. Jag hade ju såna här tankar innan. Jag trodde på reinkarnation till exempel, och jag tänkte kanske berätta lite mer om det senare. Också hans sociala framtidsvision kände jag mig mycket på våglängd. Jag hade varit politiskt aktiv tidigare i yngre år, långt ute på vänsterkanten, men kommit i konflikt där med den materialistiska världsbilden och de metoder som förespråkades på den kanten, så att säga, för att förverkliga framtidsvisionen. Så när jag läste Martinus fjärde kapitel där, så var det en väldigt, väldigt inspiration. Jag kan säga att när jag hittade boken, alltså Livets bok 1, så började jag läsa lite i företalet, och jag satt fortfarande på biblioteket och jag blev så fångad av det med en gång att jag kunde liksom inte slita mig och gå till lånedisken. Jag blev så otålig, så jag tror jag satt 3-4 timmar, och när jag till slut reste mig, för jag antog väl att de snart skulle stängas, så hade jag nästan läst, tror jag, halva boken, lite i alla fall stundläst. Och sen sprang jag hem med boken under armen. Så att det var något, det fångade mig verkligen som en magnet. Men jag kan komma in på det senare. Jag har jobbat med de här tankarna alltså sedan mitten av 70-talet. Dels som kursledare för cirklar och andra kurser. Och som föredragshållare sedan början av 80-talet. Sen har jag varit med i redaktionen för tidskriften Kosmos, tidskrift för Martinus Institut, i nästan 20 år, från början av 2000-talet till här om året. Så att jag har jobbat mycket, skrivit mycket texter, och jag har ju också jag har ju gett ut en bok här om året som heter Kosmisk resenär, liksom också min hemsida, där jag har samlat allt som jag har skrivit. Boken är ju mer ett urval då, i delvis redigerad form, av det som finns på hemsidan. Alltså essäer. Alltså kosmiskresenar.se om man vill. Där kan vi lägga ut en länk på vår hemsida sen. Ja. Och skönlitterär bok då? Hur håller du med det? Det är lite grann som Mikael, att det har jag inte hunnit med så mycket. Jag har prioriterat annan litteratur. Men visst har jag läst en del. Det finns ju en del att välja på. Men det jag tänkte nämna här, som jag, den senaste skönlitterära bok jag läste som verkligen gjorde starkt intryck på mig, det är Knausgårds Morgonstjärnan. Mm. Jag blev förvånad, för jag hade inte läst honom tidigare och hade kanske lite förutfattade meningar utifrån vad jag hade hört om den här Min kamp. Den har jag inte läst, hans tidigare mastodontverk. Men han säger ju själv att han med den här Morgonstjärnan så tar liksom hans författarskap en ny inriktning, och som jag tycker alltså i en andlig riktning. Och boken är ju upplagd så att det är 8 olika personer som berättar vad det är utifrån sin situation och sitt temperament. Det är både kvinnor och män och olika från olika samhällsklasser och yrken. Och det är ju samtidigt en belysning av vårt nuvarande materialistiska samhälle och hur man förtränger liksom det som inte passar in i samhällets verklighetsbild. Det är ju redan när Morgonstjärnan syftar på att det plötsligt en morgon så kommer det en stjärna som man aldrig har sett på himlen förut. Och den här återkommer varje morgon, och inte ens astronomerna kan förklara hur det kommer sig. Och det är lite en bild av hur den materialistiska kulturen förtränger mycket som den inte kan förstå. Ja, tack för det. Olav, om du kunde lite grundläggande förklara vem Martinus var och hur hans utveckling såg ut. Ja, alltså Martinus föddes 1890 vid en liten by på norra Jylland som heter Sindal. Och han var född av en ogift mor som arbetade på en gård. Och det var ju svårt på den tiden eftersom hans mor var ogift och hon var beroende av att arbeta på den här gården för att försörja sig. Och hon hade därför inte möjlighet att ta hand om honom. Men hon hade en bror som hade en ganska stor familj i förväg.
där de flesta barnen redan var utflugna ur boet. Det var väl 11 barn från början, men det var väl 3 kvar när Martinus kom in i bilden där. Så hon vände sig till sin bror och frågade om Martinus, de kunde ta hand om Martinus, och det gjorde de ju. Det var ju en kärleksfull, mycket enkel familj som levde under fattiga omständigheter. Men han växte ju upp där, och det var ju som sagt mycket enkelt. Han har berättat att han fick till exempel dela säng med 2 av sina kusiner som bodde hemma då. Va? Och han gick bara några få år i folkskola, 6 år totalt. Och det var inte som 6 vanliga skolor numera, utan det var typ varannan dag skola under vissa delar av året. Och det han lärde sig där, det var ju i stort sett bara lite bibelkunskap och räkning och att läsa och skriva elementärt. Så han hade ju ingen utbildning, och han började arbeta som herdepojke när han var 11-12 år, tror jag. Han var smed också en period när han bara var 14 år, men det var ju för tungt arbete för honom. Men han hade en massa olika arbeten där i yngre år. Och till slut så, han var bland annat postbud också, delade ut post och nattvakt. Och ja, det där finns beskrivet i biografierna om honom, men det finns ju ett par sådana böcker. Han kom ju då så småningom till började arbeta på mejeri och hamnade på ett mejeri i Köpenhamn. Och när han var i 30-årsåldern, han hade ju liksom en inre andlig längtan ett tag. Han kände ju inte till någonting om nya andliga impulser, utan det var ju kristendomen och Bibeln han hade fått förmedlat till sig. Och han hade i ungdomen ett tag en längtan att han kanske ville bli missionär, men han kände att det kunde han ju inte, för han upplevde kristendomen, kyrkokristendomen, som alltför intolerant. När han gick och konfirmerade sig fick han ju bland annat veta att oäkta barn kom till helvetet, och han visste ju själv att han var en så kallad oäkting. Men han kände på sig att det där kunde ju inte vara riktigt. Han hade under hela sin uppväxt en intim relation till Kristusfiguren. Han har berättat att alltid när han kom i betänkligheter hur han skulle bete sig i olika situationer, så bad han liksom den här bönen att vad skulle Jesus ha gjort i den här situationen. Och då upplevde han att han fick liksom svaret omedelbart. Så det fanns liksom redan från början en anknytning till Kristusfiguren. Och när han sen var i 30-årsåldern så träffade han ju den här Lars Nibelwang, som Mikael nyss nämnde om, och lånade en bok av honom, alltså via en gemensam bekant då till Nibelwang och Martinus, som jobbade på det mejeriet. Kom Martinus i kontakt då med Nibelwang och fick besöka honom i hemmet och lånade en bok av honom. Och i den boken stod det en anvisning på att om man ville ha kunskap så skulle man meditera på begreppet Gud. Och Martinus prövade ju med det sen när han kom hem, och det utlöste nästan omedelbart en serie märkliga upplevelser som man har beskrivit i en liten bok som heter Kring min missionsfödelse. Nu kan jag inte gå in på alla detaljerna, men det var väldigt starka ljusvisioner. Och så var det en vision just av en Kristusfigur som han såg liksom uppbyggd av lysande stjärnor liksom, och som till slut gick in i hans eget kött och blod. Och när det hände så upplevde han att hans medvetande efter det var förändrat. Det visade sig på så sätt att så fort han inställde sig på ett problem eller en fråga, så såg han liksom lösningen intuitivt, alltså ordlöst. Men så fungerade ju hans intuition. Han beskriver intuitionen som energin för det här kosmiska medvetandet. Och det är något som vi alla har, som vi kommer att utveckla mer och mer. Men han fick ju en öppning där då i samband med den här upplevelsen. Och först hade han ju inte helt klart för sig hur han skulle använda den här nya kunskapen. Det var ju så överväldigande för honom att det bara strömmade in i honom liksom, upplysningar. Och
Men så småningom så kom man till klarhet då att han skulle försöka förmedla. Det var inte något som var avsett bara för honom privat, utan det var något han skulle försöka förmedla till människor som kunde ha intresse av det. Och då började han ju med att teckna sina symboler. Han har gjort 100 sådana här kosmiska symboler som finns utgivet i ett speciellt symbolverk som på svenska heter den nya världsbilden i 6 delar. Som är komplement till huvudverket här då, som heter Livets bok. Och det var det han började med, för att han visste att han hade lite talanger att kunna teckna och måla. Däremot hade han ju aldrig skrivit i sitt nuvarande liv. Det enda han hade skrivit var några brev till sina fosterföräldrar, har han berättat om. Så att han trodde först att det var så att den här Lars Nibelwang, som hade lånat boken till honom, han var ju författare och filosof, han trodde det var Nibelwang som skulle skriva, att han skulle berätta vad han upplevde för Nibelwang, och Nibelwang skulle skriva ner det. Men så en dag så prövade han att skriva något som, det var det första han skrev, och det är det som idag utgör efterskriften till hela Livets bok i band 7 där. Och när Nibelwang hade läst det så var hans kommentar bara: det är inte jag som ska skriva. För han såg där att det fanns en unik kvalitet i Martinus egen förmedling och egna ord. Och så blev det ju, men sen fick han ju öva sig på att skriva. Han hade ju som sagt ingen träning på det tidigare. En speciell sak var att han skrev extremt långa meningar, så att han fick ju feedback då från sina medarbetare att så där kan du inte skriva. För han tyckte att när han satte punkt så liksom avbröt han tankekedjan på något sätt. Va? Men han fick ju lära sig att skriva på ett sätt som det i alla fall blev någorlunda begripligt för oss som inte har den här kosmiska förmågan som han hade. Va? Det var ju hans stora arbete att kunna översätta den här ordlösa kunskapen han fick via sin intuition. Att översätta den i, som man kallar, intelligensmateria. Alltså som något som kan tala till den moderna människans både intelligens och humana känsla. Och jag vill bara sammanfatta, det blir långt det här, men ni har ju haft Paul Branton uppe här tidigare, jag har hört i den här podden. Och Paul Branton var ju några gånger på 50-talet hos Martinus, och han skrev bland annat följande om Martinus, som jag tycker är en väldigt bra sammanfattning, som jag också upplever det. Han bodde ett tag också hos Martinus på Martinus institut under 3 månader där på 50-talet och skrev på ett förord till en av Martinus böcker som ska ges ut på engelska. Den kom aldrig ut då, men det här förordet finns ju kvar. Branton skriver där: trots att Martinus har arbetat i Danmark i 30 år som lärare och författare av artiklar och böcker är hans namn och idéer fortfarande okända för läsarna i de engelsktalande länderna. Det är en brist som nu ska åtgärdas. Därför är det en glädje för mig att kunna bidra till att mina medstudenter kan bekanta sig med honom. Han är en man om vilket man kan säga att när man lär känna honom är det detsamma som att ta honom till sitt hjärta. Han förkroppsligar den intelligens, osjälviskhet och kärlek som utgör den innersta kärnan i hans moraliska och praktiska lära. Ja. Bara citat Branton. Alltså. Mm. Men jag kan väl instämma i alla de orden som jag också upplever Martinus genom studiet. Jag har också träffat honom personligen några få gånger bara. Men han utstrålade ju verkligen det här som Branton skriver här. Intelligens, osjälviskhet och kärlek. Ställde du någon fråga till honom när du träffade honom? Ja, det är klart jag gjorde det. Det var mest så att han berättade, va, om sitt liv. Och mycket av det kan man ju ta del av i de där minnesböckerna. Det finns en som heter Martinus erinringar som är hans egen berättelse då, som spelades in på band på 60-talet och sen har bearbetats till bokform. Och så finns det en annan också som heter Martinus som vi huskar, Martinus som vi minns honom på svenska. Och mycket av det som finns där, det var ju, berättade han ju om, och han berättade om just det här, alltså när han upplevde sin kosmiska invigning och hur det fungerade, det här med att det kosmiska medvetandet var som en högsta synförmåga, att han kunde se sammanhangen, men sen måste han ju lägga ner ett stort arbete på att göra det begripligt för oss som inte
har tillgång till den källan. Han sa också att han berättade nästan aldrig om sig själv. Alltså fokus skulle inte vara på honom som person. Men vi kom in på någonting där och pratade om, alltså utvecklingen. Han beskriver ju en utveckling då genom många fysiska inkarnationer, att man sen går över till att, i det han kallar riktiga människoriket, till att leva permanent på det andliga planet. Och jag minns att han sa, vilket fick mig att haja till lite, att han sa att det var länge sedan, eller mycket länge sedan, jag sist var inkarnerad på det fysiska planet. Och han hade ju liksom fått lära sig att anpassa sig igen till de fysiska villkoren. Och ja, det kan man ju tycka, det är någon storhetsvansinnig person som säger det. Men han menar ju att hans verk ingår i en gudomlig världsplan. Det är därför han också kallar det för tredje testamentet. Kristus har ju förut sagt att enligt Johannes evangeliet så säger han, alltså Kristus, att jag har ännu mycket att säga, men ni kan inte nu ta emot det. Men när han kommer som en sanningens ande, då ska han vägleda er med hela sanningen, säger han. Och han kallar det ju också för hjälparen, den heliga ande. Och enligt Martinus så var det ju det som blev hans mission. Det handlar inte om honom som person. Han hade ju hela tiden sin person i bakgrunden. Men det handlar alltså om livsverket, om världsbilden. Och det är på så vis en, alltså han skulle ge den intellektuella underbyggnaden till allt det här som Kristus bara kunde ge i form av liknelser och exempel. Därför att människorna kunde inte ta emot det på ett mer intellektuellt sätt för 2000 år sedan. Men nu har den tiden kommit när vi ska kunna förstå det på ett djupare sätt. Och då kommer de här förklaringarna genom tredje testamentet. Finns det någon fråga, Olav, hos dig idag som pockar på, som du skulle ställt till honom om du träffade honom nu? Ja, det kan jag nog inte säga. Jag kommer inte på det så här direkt i alla fall. Så det är väl inte något som pockar så. Man kan ju få svar på det praktiskt taget allt man har behov av i hans litteratur. Men den är ju omfattande, som sagt. Men jag har läst, tror jag, allt som finns utgivet på svenska och även på danska. Så. Mm. Det är en stor munfull, som danskarna säger. Du citerade Jesus där. Förstod jag det rätt om den person som Jesus pratade om? Det han syftade då på Martinus? Ja, alltså så, det är ju min tolkning av det hela. Och Martinus sa ju själv också att det var hans mission, det här som Kristus pratar om, som hjälper den heliga ande. Men han betonar att det är ingen person, det är ingen person som ska dyrkas, det är ju en skillnad mot som det var tidigare. Utan nu är det själva världsbilden som ska träda fram. Och jag tror det var därför också Martinus blev inte känd under sin livstid, för då hade det blivit allt för mycket fokus på hans person. Och det var inte meningen. Han skulle ha lugn och ro att liksom göra verket klart, och sen skulle han lämna den här världen. Så att vi får liksom själva ta ställning till det han har efterlämnat, va, och utforska det. Han säger att i framtiden det kommer att hända saker som gör att den här världsbilden blir känd över hela världen, och i framtiden kommer vetenskapen att bli mer inriktad på att utforska det andliga. Då kommer man att utforska hans verk väldigt noga och pröva det mot verkligheten, så att säga. Ja, den som lever får väl se. Men det lär vi ju göra om den här världsbilden stämmer. Att vi lever vidare alltså. Men nej, förmodligen inte i det här livet, att det kommer att få det. Ja, i alla fall jag då, som är 71 år, tror inte jag kommer att uppleva det i det här livet. Ni som är lite yngre kanske. Vad får vi uppleva? Ja, jag menar att världsbilden får ett sånt genombrott som man har beskrivit, att det blir ett väldigt stort intresse. Okay. Jag upplever att det hittills har det hållits tillbaka från det andliga planet, för att det inte varit meningen att det skulle komma fram tidigare. Det är också det att verket måste bli översatt till de stora världsspråken, och det är ju ännu inte riktigt färdigt, den processen, men det är ju på god väg i alla fall.
Kan du berätta lite under tiden, Mikael, om din avhandling? Du har alltså skrivit en akademisk avhandling om Martinus bland annat. Ja, just det, precis. Ja, det är en master dissertation där syftet är att presentera Martinus och hans världsbild och jämföra det med Blavatsky, Steiner och Baileys världsbilder. Och där de är representanter för de mest omfattande esoteriska världsbilderna. Och sedan avgöra så att säga om Martinus världsbild är ett självständigt bidrag till den västerländska esoterismen. Och mitt arbete är det första akademiska arbetet om Martinus på engelska. Det var ju klart 2008, men jag publicerade det i en rättad version 2019. Det har kommit ett par texter på cirka 10 sidor vardera 2009 och 2016. Men de är ju inte så omfattande som mitt arbete då på vad det nu är, 180 sidor ungefär. Mm. Vad kommer du fram till? Vad är din slutsats i avhandlingen? Ja, slutsatsen är att Martinus världsbild är ett självständigt bidrag. Det är flera saker jag tittar på där så att säga. Bland annat att Martinus ju inte hade några kunskaper om andra esoteriska världsbilder innan han får det som han kallar för sin kosmiska invigning. Sen för han ju samtal med en man som vi nog kommer in på sedan, Lars Nibelwang, under 3 år. Och Lars Nibelwang var ju väl insatt i teosofi och antroposofi och så. Men båda deras texter om deras samvaro visar att det är Martinus som undervisar Nibelwang, och Nibelwang protesterar ibland till det Martinus säger, men det är inte så att Nibelwang undervisar Martinus på något sätt. Men det har uppenbart en effekt på hur Martinus lägger upp sin argumentation, de där samtalen, men det är inte så att det påverkar så att säga, världsbilden som sådan. Men jag kommer också fram till, jag gör ju en jämförelse där. Martinus, han hävdar ju då att han presenterar liksom den eviga visdomens logik. Jag kommer inte riktigt ihåg hur han uttrycker det, men så att han hävdar ju han lägger fram logiska argument för varför tillvaron är på det sätt som han beskriver. Och min läsning av de här olika författarna som jag har ju ägnat mig åt sen 85-87 visar att Martinus har mycket mer logiska resonemang än de andra har. Så att jag gjorde en empirisk studie där jag valde ut slumpmässiga stycken då i författarnas huvudverk och kom fram till att Martinus i mycket större grad än de andra hade logiska resonemang i de slumpmässigt utvalda styckena. Och det handlade inte om jag ansåg att det var sant eller inte, utan bara att det var en struktur, en logisk struktur. Mm. Och där låg ju Martinus på 56% logiska resonemang, Steiner på 14 tror jag, och Blavatsky på 8 och Bailey på 0. Och Bailey på 0, det var värst. Ja, just det. Det fanns några stycken som var tveksamma, så att hon kanske skulle få några procent. Men logiska resonemang, då menar du att det finns en slags koherens i slutledningar i förhållande till premisserna som de sätter upp för sina tankevärldar? Eller vad menar du? Jag menar att det vanliga i esoterisk litteratur är ju att man hävdar saker och ting, att det finns en andlig värld eller det återföds eller så, medan Martinus då argumenterar och förklarar varför det skulle vara så. På det sättet att A på grund av B, om man säger så. Och inte bara anger A, alltså att det finns en andlig värld eller reinkarnation. Eller... Att det finns en argumentation som leder fram till en slutsats. Ja, just det. Okej. Okay. Precis. Så det behöver inte vara egentligen en koherent bild, det behöver inte hänga ihop och vara helt fullöd i alla sina delar. Nej, alltså man kan säga att jag har ju bara undersökt utdrag då, så att säga, att jag har gått in i stycken
och tittat då om det finns så att säga logiska resonemang. Så att det är inte så att jag tittar på helheten. Nej, okay. Utan bara på delarna och avgör då om det finns där så att säga. Och det är också Martinus uppfattning att man inte ska tro på det han skriver, utan man ska själv försöka avgöra om det han säger är möjligt, rimligt, sannolikt eller sant eller tvärtom utifrån de här resonemangen. Min slutsats är där då att Martinus i sin presentation då representerar vad jag kallar för en logiskt förklarad ontologi istället för en hävdad ontologi som Steiner, Blavatsky och Bailey då representerar. Det har ju ingenting att göra med om det som Blavatsky, Steiner och Bailey säger är sant eller inte, utan det är bara själva hur det materialet presenteras. Logiskt förklarad ontologi. Ja, just det. Det lägger vi på minnet. Ja. Då vill jag fråga dig så här. Det som du har beskrivit nu, den här logiken som finns i argumentationen, är det den största skillnaden mellan Martinus och de här andra personligheterna som du undersökt? Ja, alltså på en så att säga strukturell nivå så absolut. Det finns ju vissa skillnader kan man säga, men ja, jag tror man kan säga så, Patrik. För att det finns ju både likheter, det finns ju en sorts common ground hos de här trots allt, och är det västerländsk esoterism. Så det finns ju några grundläggande tankar som kopplar samman dem, till exempel begreppet karma använder väl allihop, tror jag. Och reinkarnation då. Men finns det någonting som är helt unikt, Martinus, någon idé som inte de andra överhuvudtaget berör eller kommer in på? Ja, alltså... Nästan helt unikt kanske man kan säga. Det är klart att saker och ting kommer ju alla nära kan man säga. Men det som står fram som särskilt står fram, det är ju att Martinus hävdar att det finns ett absolut jag som är upplevande. Alltså det absoluta i tillvaron, det är upplevande. Det finns inte presenterat hos de andra. Och utifrån det här jaget, ett absolut upplevande jag och förklaringen av hur alla upplevelser kommer till stånd, så kan Martinus bygga hela sin världsbild. Så är det inte för de andra. De har inget centrum på det sättet som de bygger sin världsbild utifrån eller presenterar sin världsbild utifrån. Så det åtminstone Blavatsky har en klar ståndpunkt där, att det finns något som är absolut, som är egenskapslöst. Precis som Martinus hävdar då, att det finns ett absolut som man kallar för X1. Men huvudsakligen ser det ut som att Blavatsky inte menar att det absoluta är upplevande. Ja. En annan sak som kommer fram, det är ju detta med mikrokosmos, som Martinus kallar det. I esoteriken i övrigt så avser man ju med mikrokosmos människan och människans värld så att säga. Men mikrokosmos hos Martinus avser ju den lilla världen, alltså organ och celler i människor och djur till exempel. Det som Martinus menar är levande, och det menar ju de andra författarna också, att mikrokosmos är levande. Men han sträcker ut det så att det levande mikrokosmos är subjekt. Inte bara alltså att man konstaterar att de är levande, utan de är också upplevande. Och det innebär ju till exempel att... Så som Martinus lägger fram det, att det är inte bra att bränna lik till exempel, eller att äta kött, eftersom då skadar man dessa mikrovarelser. Det finns antytt hos Max Heindel, men inte hos någon annan på det sättet. Rosenkorsaren Max Heindel. Så det är ju en ett starkt bidrag där kan man säga. Jag förstår. Kan du utveckla lite mer där vad det innebär att det absoluta är upplevande? Martinus hävdar att det som är absolut, det är det som vi alla delar innerst inne. Så
Martinus har ju uppfattningen att världsalltet i sin helhet är ett väsen som man kallar för gudomen. Och gudomens jag är alla andras jag. Och det jaget är det absoluta. Det är alltså något egenskapslöst, absolut stillhet. Och det är det som upplever ingen annan instans i den andliga struktur som Martinus och teosofin och antroposofin presenterar som är det upplevande elementet, eller vad vi ska kalla det, den upplevande instansen, utan det är det absoluta som är det, som genom en särskild mekanism delar upp det gudomens jag, en massa småjag kan man säga. Så presenterar Martinus det. Ja, om du skulle sätta det i kontrast då till vad Blavatsky menar du då? För du här säger du att det skiljer dem åt. Ja. Hon har beskrivit det absoluta kontra vad det är som upplever då. Nej, det kan man inte säga. Det är oklart där vad jag har kunnat se i min läsning. Vad det är som är den upplevande instansen. Hon säger på något ställe att uttrycker som man kan tolka som att det absoluta är upplevande, men vanligtvis så hävdar hon att det inte är det. Men vad som är upplevande, det framgår inte vad jag har sett i mina studier. Handlar det om i vilken grad det som upplever då, vi människor eller djur eller vad det måste vara, handlar det om i vilken grad man ser oss som åtskilda från källan eller det absoluta? Ja. Alltså, Martinus tänker sig då att tillvaron har tre byggstenar, det absoluta eller X1 och X2 som är en skapad upplevelseförmåga och X3 som är den skapade världen, både den andliga världen och den fysiska världen. Och alla levande varelser har detta. Men att i utvecklingsperspektivet, alla varelser har dessa tre delar. Men i utvecklingsperspektivet så representerar ju inte alla varelser samtidigt ett högre medvetande, utan man är tvungen att genomgå djurriket, som Martinus kallar det, där man inte är medveten om hur tillvaron är beskaffad. Det är en förutsättning, det skapar en kontrast för att kunna uppleva i högre andliga världar senare. Så att alla är i grunden lika, men alla representerar inte samma medvetande nivå vid samma tidpunkt. Jag har en tanke där apropå det han redan sa om vad som kontrasterar. Alltså fundamentalt hos Martinus när det gäller att beskriva upplevandet, det är ju det han kallar kontrastprincipen. Jag kan inte uppleva något som jag inte har upplevt en kontrast till. Det är därför vi till exempel måste uppleva mörkret, eller vi bara kan uppleva ljuset mot bakgrund av mörkret. Det är ju det här spiralkretsloppet han pratar om, som ju också är en unik sak hos Martinus. Det har jag inte sett någon annanstans. Att han beskriver den helheten, va? Och att allt då är levande och går igenom de här olika stadierna som han beskriver, kontrasterna som avlöser varann. Men han säger att den mest fundamentala kontrasten, det är ju kontrasten just mellan det absoluta och det relativa. Alltså där det absoluta får representeras av upplevaren, skaparen, som Mikael sa. Medan upplevelsen ju hela tiden är, alltså där har vi det han kallar den fasta punkten, det som är oföränderligt hos det levande väsendet. Men när vi ser på upplevelsevärlden så är ju den precis motsatsen, den är hela tiden föränderlig. Där finns ingen stillhet i upplevandet. Va? Alltså man kan beskriva vårt liv och livsupplevelse som en serie förvandlingsprocesser, både fysiskt och psykiskt. Men det finns en sak som består oförändrad genom alla de här förvandlingarna, psykiska och fysiska förvandlingarna. Och det är att det är jag som upplever det här. Jag upplever att vara barn och så småningom bli vuxen och till sist gammal inom ramarna för det här livet. Va? Alltså det är den enda absoluta instansen, den fasta punkten. Och kontrasten där mellan den fasta punkten och rörelsen som upplevelsen utgör, det är det som skapar livets upplevelse. Om man nu ska försöka sammanfatta det väldigt kort. Men det är alltså samma jag
som är absolut, som är barnet, ungdomen, den äldre. Och samma jag går också vidare i flera inkarnationer sedan och har funnits i tidigare inkarnationer. Vi är ju alla, hela världsalltet är uppbyggt av den här principen livsenheter, livsenheter. Men vi, okay. Vi har alla vår individuella del i det här som är, alltså vi är ju en individuell del av gudomen. Vi är ju samtidigt en del av helheten hela tiden. Va? Men vi är unika redskap var och en för det gudomliga helhetsväsendet. Mm. Men livsenheterna är så att säga isolerade delar? Nej, inte isolerade, men de är individuella delar. Va? Isolerade, då tänker man sig att det är någonting utanför. Om vi tar atomen som en bild. Den är ju, finns ju i ett sammanhang, atomen, men den är ju ändå en fristående del. Kan man använda den bilden när man beskriver det mänskliga jaget? Jo, det kan man ju på sätt och vis, men med den reservationen då att det som sagt hela tiden växelverkar med helheten. Det är ju det som är livets upplevelse, att två former av energi möter varandra. Alltså den vi mottar från vår omgivning och världsalltet och den som kommer från vårt eget inre. Men Martinus syn då på Gud och på sina kosmiska insikter som en fortsättning på kristendomen. Det här knyter lite grann an till den här frågan som jag hakade upp mig på förut också, om synen på det absoluta och Gud. För i kristendomen så är ju Gud den som är utan orsak på något sätt och som sedan skapar andra varelser som upplever. Det är så jag tolkar kristendomen. Medan Martinus då har ju en panteistisk syn, antar jag att man kan beskriva det som, där allting är själat och allt är Gud. Yttringar av Gud, och i den synen så finns inte heller utrymme för himmel och helvete. Det är inte en dualistisk på samma sätt som kristendomen är, och här tänker jag att det är ju ett jäkla språng alltså att ta och fortfarande på att man vill knyta an till kristendomen. Kan ni utveckla lite vad det är som motiverar att han ändå vill göra det? Ja, det är ju moralen, alltså den kristna moralen. Sen finns det en dogmatik som har vuxit fram i kyrkan och teologin. Men det kan vi kanske bortse ifrån i det här sammanhanget. Men kärnan i Kristus lära, det är ju liksom moralen, va? Nästa kärleken. Och det är det som måste förklaras på ett mer djupgående sätt, som också Kristus själv då antyder när han säger att det ska komma en förklaring senare av det han inte då kunde ge sin samtid, på grund av att de inte helt enkelt var mottagliga för en sån förklaring på den tiden. Jag menar, bara för att ta ett sånt exempel som det här mikrokosmos som Mikael var inne på. Det var ju inte möjligt att komma med en förklaring av det, att det är ett levande kosmos, att vi har ett levande universum i oss, innan naturvetenskapen hade utvecklats så långt att den kunde beskriva vad vår kropp är uppbyggd av. Så man ser att det är liksom en gudomlig plan i det hela, och Martinus kom i precis rätt tid. Men nu kan han anknyta till också vetenskapens landvinningar och förklara till exempel mikrokosmos och makrokosmos. Ja, helhetsbilden som man gör. Och det, alltså, om det skulle vara någon som skulle liksom fortsätta den kristna impulsen, så vore det ju tämligen meningslöst om det var någon person som bara kom och upprepade vad Jesus enligt Bibeln redan har sagt. Och det är ju ingen förnyelse i det. Och man kan ju se individer som tror sig vara Kristus, som de har inget nytt eller unikt att komma med eller att tillägga, utan de upprepar bara det som redan är sagt. Och det har ju sagts mycket tydligare av ursprungskällan. Så Martinus skulle alltså komma med den utvecklingen. Alltså de har ju samma medvetande, Kristus och Martinus, och för den delen också Buddha, som jag uppfattade. Alltså ett kosmiskt medvetande som ligger bakom deras mission.
Och jag tänkte på när du frågade här också, Angela, att en likhet är ju med den indiska, vi kanske kommer in på det senare, Veda-filosofin, där man pratar om Brahman som världssjälen så att säga. Det är ju det levande världsalltet som Martinus också beskriver, och Atman som det eviga självet. Va? Och det är ju just det Martinus beskriver också, alltså i indisk terminologi, Atman en del av Brahman. Men det där kan, tror jag, Mikael kanske utveckla mer sen. Har du något att säga om det, Mikael? Alltså jag känner ju mest till hinduismen via teosofin och så. Där påtalar man ju att det finns Brahman i neutrum och Brahman i maskulinum heter det väl. Där Brahman i neutrum är det absoluta och Brahman i maskulinum är ju den skapande guden så att säga. Men det vet jag inte om jag tillför något i diskussionen. Nej. Men... Jag kan gärna komma in här lite grann, för det har ju intresserat mig väldigt mycket. Och alltså österländsk esoterik och filosofi har intresserat mig betydligt mer än västerländsk. Men som jag har uppfattat den här tankegången om Atman och Brahman, så säger man ju inom hinduismen att Atman är Brahman. Det vill säga att jaget är en illusion. Och i själva verket så är du världsalltet. Och det är någonting som, det är en lite annan ingång om man jämför med den västerländska esoteriken och Martinus då. Att när du inser alltså att ditt jag är en illusion, att du i själva verket är bra man, det är då du når det här som man i öst kallar för upplysning. Jo, men det stämmer också med Martinus, men det är ju olika nivåer i det här. Martinus beskriver också att det här att vi är separerade, det är egentligen en illusion djupast sett. Vi är alla en del av det gudomliga jaget. Men för att upplevelsen ska kunna skapas så måste det skapas ett kontrastförhållande mellan den ende och de många, som han kallar det. Den ende, det är ju då det allomfattande väsendet, alltså helhetsväsendet. Om bara det fanns så skulle inte livsupplevelsen kunna skapas. Det måste skapas en kontrast där. Och den ende delar sig upp illusoriskt i de många. Men djupast sett är det en illusion, förklarar Martinus. Men det är en illusion förutom vilken vi inte kunde uppleva det. Ja, det blir svårt för mig att få ihop de här två bilderna. För att... Så jag uppfattar ju Martinus som att det finns, och det var vi inne på lite tidigare också, det finns liksom en atom, det finns ett jag som är absolut och som går vidare. Jaget är ingen illusion som man pratar om i öst mycket. Men, nej, det är riktigt. Men detta jag är det gudomliga jaget egentligen, och det upplever och skapar genom oss alla. Va? Så det är en del av gudomens... upplevelse och skapelse, det som är så att säga vårt individuella bidrag där. Men Martinus menar inte att det finns en potential hos jaget, att det slocknar och släcks ut och att du försvinner upp i nirvana eller i gudomen eller i totaliteten? Nej, det menar Martinus inte. Men det, om jag får kommentera det, så tänker jag att det är lite ovanligt att prata som Martinus gör om ett absolut jag utan att också säga någonting om ett, vad vi skulle kunna kalla för det lilla jaget. Alltså personligheten eller en jagstruktur som byggs upp av föreställningar om vem man är och vad världen handlar om och sådär. Skulle man fråga Martinus om detta, så tänker jag att han skulle säga att den delen kommer att upplösas. Det är också som i psykologin, där har man ju ett jag som är någon slags kontrollinstans, eller det är inte, man pratar inte om ett jag i absolut mening. De olika religiösa impulser som Martinus har identifierat, och Olav nämnde ju det här med impulser nyss också, så jag tänkte vi kanske kan grotta lite i vad det är för något. För om jag förstått det rätt, så menar Martinus att det finns
tre grundläggande religiösa impulser som har kommit till människan, varav kristendomen är ju en, men sen singlar han också ut islam och buddhism. Stämmer det urvalet? Är det så man ska förstå honom, och hur motiverar han det urvalet? Ja, så han tänker sig att det är i de stora världsreligionerna, som han säger, som utgör vad han kallar den gamla världsimpulsen. Och nu står vi för en ny världsimpuls, där han ju, där som både är en term om en världsbild, men också i relation till vetenskap och konst och så. Så att det är bara att han väljer ut de stora religionerna. Den första impulsen är ju naturfolkens religioner, som säger, så att säga, är lokala religioner. Nej, men jag tänker hinduism då har han ju inte plockat ut, fast det är en äldre impuls då än buddhismen. Och judendomen är ju en föregångare till kristendomen, och jag försöker liksom bara sortera upp lite vad det är han hakar upp sin världsbild på för struktur. Jag förstår nog inte strukturen riktigt. Ja, men det är bra tänkt, måste jag säga. Jag känner inte till, jag vet inte om du känner till, Olav, att han har motiverat det, varför han inte tar med hinduismen till exempel. Det har jag aldrig stött på. Jo, alltså att han har med de här tre, alltså kristendomen, islam och buddhismen, det är ju därför att han menar att de tre världsreligionerna, tidigare religioner, har varit mera, alltså folk, nationsreligioner, som är till exempel judendomen då, och även hinduismen har ju varit mera begränsat just till Indien, medan de här tre impulserna som kom senare då, de har liksom siktat mot en utbredning till alla världens folk. Och det är det, därför Martinus kallar dem världsreligioner, och det är det som kännetecknar det han kallar den gamla världsimpulsen. Men den är ju på väg att bli föråldrad nu, och det är därför kommer en ny världsimpuls. Men man kan ju se att det finns broar mellan den gamla och den nya på olika sätt, och inte minst i den moraliska kärnan. Va? Det finns ju olikheter i de här världsreligionerna. Martinus knyter ju då framförallt just till Kristus. Va? Inte kyrkokristendomen, men Kristus som ett exempel. Alltså, han var inte ett offerlamm som skulle dö för våra synders skull, som vi har fått lära oss genom kyrkans förmedling, utan han var liksom ett exempel, en modell på hur vi kan bli Kristusväsen. Därför att det är meningen att vi alla ska bli det så småningom. Men det kräver ju ett antal inkarnationer. Apropå inkarnationer, har ni, om ni vill berätta om det, har ni personliga minnen av tidigare liv, någon av er? Nej. Nej. Men jag kan känna att jag har haft en stark alltså en förbindelse på något sätt med inkarnationstanken redan i tidigt. Jag minns att min mor prenumererade på den här veckotidningen Allers, och det var någon gång innan jag själv kunde läsa, kan ha varit 6, möjligen 7 år. Så var det en artikel där om den här indiska flickan Shanti Devi, som kanske är bekant. Hon blev ju ett väldigt omskrivet reinkarnationsfall, eftersom hon hade väldigt konkreta minnen av tidigare inkarnation, som man också kunde man kunde bekräfta många saker som hon berättade om var hon hade bott då, för det huset och den familjen där hon hade bott, allting fanns ju kvar. Jag vet att mamma läste det där för mig, och det gjorde ett djupt intryck på mig, fast jag naturligtvis inte på ett intellektuellt sätt då, men jag kände bara att så där måste det vara, va? Att vi har levt tidigare. Hon berättade också någonting om en upplevelse i ett andligt tillstånd innan hon blev återfödd, va? Jag kände liksom att det där alltså det var en känslomässig upplevelse. Det följde mig sen under, jag var i tonåren, senare tonåren blev jag ju politiskt engagerad, och då var det ju mera materialistiska ideal som gällde.
Så då var man tvungen att förtränga lite av det här andliga sökandet som jag hela tiden hade haft med mig. Men det fanns med där hela tiden som en underström. Till slut så blev det en konflikt för mig som blev ohållbar. Och det var just den revan jag hittade Martinus böcker på Stadsbiblioteket där uppe i Luleå, som jag sa. Mm. Så jag upplevde det lite som ett bönesvar, att de där kom till mig i rätt ögonblick, och då är jag verkligen, kan man säga, mottaglig för det också. Mm. Mm. Hade Martinus sådana minnen, kunde han se sina tidigare inkarnationer, komma ihåg? Ja, det tror jag nog att han kunde egentligen, men han var inte intresserad av att forska i det på det sättet, va? Han, det var lite av en prövning också, vad jag förstod, att han skulle vara vuxen sin mission, att han skulle inte intressera sig för sig själv och vad han själv hade varit. Va? Däremot fick han väl vissa impulser, va? Att han kunde se vissa saker, men det var inget som han förmedlade så att säga konkret till andra. Va? Men han har ju gett uttryck för att det här kosmiska medvetandet, det han kallar den stora födelsen, det kan ännu inte upplevas här på jorden av vanliga jordmänniskor, så att säga, även om det finns någon som har haft kosmiska glimtar och är på väg mot den här stora kosmiska öppningen. Men han säger att de som har funnits här genom historien, som har har upplevt den här stora födelsen och haft tillgång till det hela kosmiska medvetandet, de kan räknas ungefär på ena handens fingrar. Va? Han säger att de har alltså upplevt det här tidigare i en högre värld. Och då säger han att 30-årsåldern så kommer det här. Han säger att man repeterar fram till ungefär 30-årsåldern, repeterar man tidigare livsutvecklingsstadier. Och sen i 30-årsåldern så sker det här andliga genombrottet då, hos den som är mogen. Och det är ju intressant att notera att det skedde ju både för Martinus själv när han var 30 år och för Kristus, som det berättas om i Bibeln, och för Buddha också när han satt under det här trädet. Han var väl också 30 år då, tror jag. Så att det är alltså jag menar att han måste ha upplevt i en högre värld. Han skriver det ganska tydligt också i Livets bok, det är ett stycke 248. Jag ska inte läsa hela citatet här, det tar för lång tid. Men där han just påpekar det, att de som har upplevt den stora födelsen i dess fulla vid, så att säga, här på jorden, det är sådana individer som redan har upplevt det tidigare i en högre värld. Men det här kosmiska medvetandet som Martinus hade, det är en handfull personer genom historien på jorden som har haft det. Ja, det menar han. Han nämner ju då speciellt Kristus och Buddha. Mm. Han menar att det fanns också tidigare, långt tillbaka i den gamla egyptiska kulturen, har jag förstått. Men du tror inte det finns någon idag som har det? Inte fullt kosmiskt medvetande, men det finns ju de som har upplevt kosmiska glimtar och kan återge ganska mycket av. Jag tror till exempel Branton, som jag nämnde tidigare, är ett exempel på en sån person. Men nu vet jag inte närmare, jag har ju läst några av hans böcker, men jag får det intrycket. I öst pratar man ju om det här begreppet upplysning, upplysta mästare. Det finns ju flera personer där som har betraktats som upplysta och som också själva har ansett sig upplysta. Går det att dra några paralleller mellan det här begreppet kosmiskt medvetande och det österländska begreppet upplysning? Ja, det gör det ju. Men jag tänker att det kopplar ju till det som Ola var inne på, det med kosmiska glimtar. Att Martinus inte anser att det har varit mer än som mest 9 kosmiskt medvetna på jorden under jordens utveckling. Det är inte mer än ett ensiffrigt tal, säger han i en artikel. Mm. Så om man skulle fråga honom, så skulle han säga att de här upplysta som vi finner i Österlandet, de har haft kosmiska glimtar men inte kosmiskt medvetande. Mm. Å andra sidan så var det en vän till Martinus, Alf Lundbäck, som träffade Martinus 1928, som hävdar att Martinus sa att de mästarna bakom Blavatsky, att de hade kosmiskt medvetande. Mm.
Men det är ingenting som han har uttryckt i sin litteratur. Han refererar ju i princip inte till andra personer eller system eller världsbilder eller så, förutom de religiösa. Han säger på ett ställe faktiskt att människor med kosmiska glimtar, de är få, men det finns många av dem i Österlandet. Ja, okej, det finns många av dem i Österlandet, ja. Ja. Ja, jag tänker att han skulle säga att de upplysta normalt sett är personer med kosmiska glimtar, inte kosmiskt medvetande. Mm. Martinus går inte in på någon, liksom, beskriver ju inte invigningen i steg som man gör i teosofin. Till exempel om man tittar på Bailey där, så om man ska jämföra Bailey med vad Martinus beskriver som kosmiskt medvetande, så ser det ut att motsvara det som Bailey menar vad kallas det nu, den fjärde invigningen. Men det betyder att det finns tre invigningar innan det, men Martinus går inte in i detalj på det sättet som man gör i teosofin. Men Martinus menar ju då, om jag förstår det rätt, att alla människor kommer att nå det här Kristusljuset, Kristusmedvetandet, men det är inte synonymt med det kosmiska medvetandet. Eller är det samma sak? Ja, det är synonymt. Samma sak. Och då är han inte av den uppfattningen att Kristus återkomst, som kristna pratar om, det är inte i form av en person som kommer till jorden igen, utan det är någonting som sker i en inre verklighet hos varje människa. Ja, just det. Det är ju, som jag sa tidigare, det här han, Kristus också pratar om, hjälparen, den heliga ande som ska hjälpa oss dit. Va? Men det menar jag är Martinus mission, men han betonar ju samtidigt som han säger det att det handlar inte om honom som person. Alltså Kristus ska inte återkomma som i personlig form på det sättet, men Kristusmedvetandet ska återkomma och få en djupare förklaring, och att det är det då som har varit hans mission och som är anledningen till att hela hans livsverk då kallas det tredje testamentet, fast det förstås i förstone stöter bort väldigt många människor som skakar på huvudet och tänker att han måste vara vansinnig, va? Men när man har studerat djupare så inser man ju att han, jag i alla fall menar det, att han faktiskt har täckning för det han påstår, va? Men det återstår ju för världen i stort att upptäcka och undersöka förstås. Men det tror du är en tidsfråga innan det inträffar? Jo, det är min övertygelse, därför att det ger svar på så många frågor i vår tid inte minst, va? Vi ser hur vilsna människor är på alla möjliga områden och alla de kriserna vi upplever. Jag ser det som en bakgrund till den här förklaringen som kommer att komma fram nu i större skala än tidigare. Martinus, han kallar ju det här som han formulerar för en andlig vetenskap. Det är så att säga ingen tro, utan det är kunskap man har. Man vet detta som Martinus pratar om. Man tror inte det, man vet det. Så är det rätt uppfattat? Jo, men det är ju det där med hur vetandet utvecklas. Det är ju också en gradvis process. Alltså, jag kan säga att jag tycker att vissa delar av det Martinus beskriver, det kan jag bekräfta utifrån egen erfarenhet, och då blir det liksom också mitt eget vetande. Men däremot finns det ju andra delar, det han beskriver om till exempel de högre andliga värdena i det här spiralkretsloppet. Det har ju ingen dagsmedveten erfarenhet av i alla fall. Så att där måste man ju då i den meningen då, om man köper hans förklaring, var troende. Men man kan ju undersöka om det finns någon logik i de sammanhang han beskriver. Och det menar jag att det gör. Va? Att det följer liksom en logisk linje. Va? Och att, bland annat det här kontrastprincipen han beskriver. Va? Men jag går inte för djupt in på det nu. Va? Men så kan man göra det kanske till
att det är sannolikt att det är så, men annars får man ju använda tankarna som en arbetshypotes och pröva det i vardagen. Det är det Martinus också vill uppmuntra till. Han säger att om det bara annars har det ingen betydelse om det bara blir en slags teoretisk eller intellektuell underhållning för en, men syftet är ju att det ska inspirera till att försöka leva i kontakt med de här idealen då, som leder till sist i Kristus medvetande, även om det tar några liv. Men det som man inte kan då bekräfta genom egen erfarenhet av det Martinus säger, det är tro. Det blir tro då. Ja, och tro kan vara mer eller mindre logiskt grundad, menar jag. Men det är klart det jag inte själv har upplevt. Det kan jag inte säga att jag är vetande på. Jag kan hålla det för sannolikt att Martinus har gett en sann beskrivning av det. Men, och det gör ju jag då. Men... Tanken på reinkarnation som ni omfattar, eller som du omfattar, Olof, då, det är någonting som du tror på. Det är ingenting som du vet, utan det tror du. Ja, alltså i den meningen att jag har inte upplevt det så med att jag direkt har kunnat se det, men jag kan ju se väldigt mycket i mitt eget liv och andras liv som jag tycker bekräftar det. Det är den enda rimliga förklaringen på att vi har inte startat från noll i den här inkarnationen och att vi är så... Alltså det förklarar ju våra individuella olikheter, och Martinus har beskrivit hela den där utvecklingen på ett väldigt, som jag tycker, träffande sätt. Det har gett så många aha-upplevelser när man har läst, inte minst då i Livets bok där de här djupare analyserna finns. Så jag kan ju inte, jag tvivlar inte på det att reinkarnation är en realitet, men jag är ju inte vetande i den meningen att jag själv har upplevt det som ett faktum, men alltså som ett direkt faktum, men indirekt tycker jag. Jag ser väldigt många bekräftelser på det, utifrån den logik också Martinus beskriver. Men jag tänker också att det är möjligt att närma sig sådana här texter på lite olika sätt. Det ena är att man läser det och tänker att det är sant eftersom det sägs av någon som verkar vara någon vis person och så. Men man kan ju också förhålla sig till det på ett sätt att man inte vet om det är sant eller inte, och att det är okej att man befinner sig i en sån position. Mm. Mm. Nu erbjuder Martinus här liksom en logiskt underbyggd världsbild, så det är möjligt att liksom rent tankemässigt säga att man håller med honom, även om man inte i absolut mening kan säga att man vet att det är så eller så. Men i den grad man inte kan så här, bekräfta det som han framställer, så det är möjligt, som du var inne på, Olav, att ha det som en hypotes eller som en idé som är möjlig. Men att man inte behöver ta ställning alltid till allting. Det kan bli en jobbig sak om man känner att nej, jag måste köpa hela konceptet eller förkasta det. Han säger ju själv i ett ofta citerat uttalande att ta det som du har användning för och låt resten ligga. Va? Det är helt upp till individen vad man tycker sig ha användning för. Det finns ju inga krav i det här sammanhanget eller regler på hur man ska tänka och bete sig. Mm. Mm. Jag kan få uppfattningen när jag läser Martinus och när jag också hör andra som är anhängare av honom prata om honom, att det här är en typ av tro som man når på intellektuell väg snarare än känslomässig och upplevelsebaserat. Och det blir lite av en paradox för mig, i och med att Martinus själv satte sina egna upplevelser i centrum, men hans följare ser inte sina egna upplevelser av mystiken och detta som så viktiga, utan man är mer intresserad av hans intellekt i det här och studerar hans analyser. Ja, jag upplever ju att det talar både till intellektet och känslan. Det var just den föreningen som jag tyckte jag upplevde så starkt när jag började läsa hans böcker. Det talar också till, tycker jag, väldigt starkt till känslolivet, men det kan ju vara både på ett logiskt och ett ologiskt sätt. Och där upplever jag Martinus som unik, att han har just den här föreningen av
logik och kärlek som han också menade kosmiskt sett är en och samma sak. Men det är alltså min upplevelse och det blir ju väldigt individuellt. Va? Det är ju bara om man känner liksom behov av det han förmedlar som man egentligen har nytta och glädje av att försöka sätta sig in i det. Och han betonar ju att man ska följa sin egen inspiration. Det skriver han redan i företalet i huvudverket. Att det finns ju massor av olika inspirationskällor man kan vända sig till. Och det gäller att liksom hitta den inspirationskälla som är rätt för en själv. Och det som är rätt för mig behöver inte vara rätt för dig och vice versa. Ja, du vill säga något, Mikael? Ja, alltså någon poäng har du där, Angela, tänker jag. Att för många så blir upptäckten av Martinus ett intresse av den här så att säga, strukturen, en sån helhetlig världsbild. Och att man liksom lutar sig mot det intellektuella och så, att den känslomässiga aspekten kan försvinna. Men samtidigt så tror jag också, utan jag har inte gjort någon undersökning eller så, men jag tror att många gånger blir det så att man ändå tror på saker som Martinus säger. Jag tror att om man skulle fråga en del som är intresserade av Martinus, om de kan redogöra för varför Martinus har rätt, så tror jag att de flesta inte skulle lyckas med det. Vad tror du om det, Olav? Ja, det är klart. Alltså, man kan närma sig det här på olika sätt. Och för vissa är det ju mera intellektuell väg då man intresserar sig för de här analyserna av de stora sammanhangen kanske. Och för andra är det mera känslomässigt, trosmässigt. Men jag menar att världs, och det skriver ju Martinus också om i de här olika medvetandekategorierna, att det är olika hur man kommer att ta emot det. Va? Men han vill alltså inspirera till att förena intellekt och känsla. Jag tänkte på, jag har hans lilla bok här framför mig kring min missions födelse. Jag tänkte jag läser några meningar bara som jag tycker är väldigt starkt känslomässigt inspirerande för att visa att han har ju den sidan också. Och efter det han har beskrivit de här upplevelserna som jag sa tidigare i samband med den där kosmiska invigningen han upplevde, så skriver han där: jag kände det som om jag badade i ett element av kärlek. Jag var vid upphovet, vid själva källan, till all den värme som finns i en faders och moders sympati för sina barn, i den ömsesidiga hängivenheten i ett ungt pars älskogslek. Jag såg den kraft som får en hand att skriva under en benådning, att upphäva slaveri och beskydda de små i tillvaron, det lilla djuret såväl som den skröpliga människan. Jag såg det solsken som kan smälta ner isen och avlägsna kölden i alla sinnen, som kan omdana hopplöshetens och pessimismens karga öknar till fruktbara soliga nejder i medvetandet, som kan värma hjärtat, inspirera förståndet och därigenom få individen att förlåta oförrätter, älska fienden och förstå förbrytaren. Jag liksom vilade vid den allsmäktige gudomens bröst. Det är en väldigt känslomässig beskrivning, va? Men det visar ju att han alltså i vissa delar han skriver talar ju mer till den så att säga religiösa känslan, men det är ju samtidigt då underbyggt av en logik också i världsbild. Ja, nu måste jag fråga, det här som du pratar om nu som Martinus upplevde, hur ska jag bete mig för att få uppleva det? Ja, det handlar ju om en utveckling som sagt av vår moral, och den undervisningen får vi ju hela tiden i vardagen. Hur ska jag få den direktkontakten med Gud? Ja, du upplever den när du är mogen, organiskt mogen. Och det är jag inte nu, eller? Nej, det är ingen av oss. Hur vet du det? Ja, det är, eftersom som du är inkarnerad här så utgår jag från det. För detsamma gäller ju oss alla just nu, att i så fall skulle du vara kosmiskt medveten, antar jag, och kunna beskriva helheten på det här sättet. Men
Jag menar att alltså han menar ju att allt som vi upplever är en gudomlig korrespondens, en gudomlig undervisning som vi möter i allt, både behagligt och obehagligt, som vi möter i livet. Och det han vill inspirera till, det är liksom att lära oss att läsa och förstå livets tal, va? Och att förstå att allt, också det här obehagliga och mörka som vi möter, att det är någonting som vi kan inte upphäva det, så att säga, genom att försöka bekämpa och förinta det, utan vi måste förstå att det är någonting som är en del i vår utveckling. Och när vi kan omfatta även det med vår kärlek, va, då kommer vi att kunna bli mogna för den här upplevelsen. Och det förutsätter ju en utveckling både av den humana känslan och intellektet. Och det är då intuitionens kran öppnas, så att säga. Det förutsätter alltså att det först finns en balans mellan intellekt och känsla på en utvecklad nivå, va? Men det kommer organiskt när tiden är mogen för det. Så jag behöver inte ha bråttom, menar jag. Men jag tänker, Patrik, att om du hade frågat Martinus det, vad ska jag göra för att komma dit och uppleva det du upplevde? Mm. Om du bara ska säga en mening, så tror jag att han hade sagt att du ska förlåta allt och alla. Det finns ett citat jag hade också, helt kort bara. Jag ska inte fråga med så många citat, men jag hade ju en fråga där också om vad som är essensen i hans lära, om man kan sammanfatta det i en mening. Och det finns en avslutande mening i en artikel som heter Döende kulturfaktorer, heter den. Men han skriver där: livet har en enda mening. Det är att liv ska förenas med liv, och denna förening kan endast ske genom kärleken. Det är en slags essens, menar jag, i hans. Jag hörde ett föredrag där teosofin beskrevs som en teoretisk föreställning i motsats till Martinus. Jag ser ju Martinus lära som en i raden av teoretiska föreställningar. Är det inte så? När man tänker på ordet teori, så kan man ju, så är ju det, alltså, å ena sidan en förklaringsmodell, någon etablerad förståelse av någonting. Men det kan ju också vara ett försök till en förklaring av någonting som inte är empiriskt bekräftat och så. Men jag tror många tänker på teori som någon konstruktion där man inte riktigt vet. Och jag vet inte om den personen menade det som sa det. Jag uppfattar det ju som att det här är den livets genuina religion utan förvrängningar och tillägg på något sätt. Det är det Martinus förmedlar. Okej. Nej, men jag tänker så här att en teosof, en Blavatsky-student, skulle ju säga att nu säger ju akademiker och så att Blavatskys världsbild är liksom något som hon har skapat. Men hon själv menar ju att det inte är så, utan att hon har ju fått skrivit texter som andra har dikterat för henne. Främst då hennes mästare Morja och hans vän Kurt Humi. Så att där skulle man ju säga att det här är också en djup källa bakom Blavatskys framställning, och på det sättet inte en teori utan har kontakt med verkligheten. Om man studerar de här systemen, enligt min mening i vilket fall, så är de ju väldigt, väldigt lika. Det är många begrepp som är väldigt olika och så. Men i det stora hela så är de ju identiska världsbilder, vill jag säga. Det finns ju detaljer som skiljer sig åt, alltså om man ska backa ut tillräckligt, det är ju problematiskt när man studerar sådana här läror och känner sig inspirerad och kanske är duktigare på en lärare än på någon annan, att det blir en slags favoriserande som någon slags utifrån perspektiv eller mer objektivt perspektiv inte är rättfärdigat. Och ja, jag tänker att det lätt blir så bland sökare att man känner det att detta är den rätta källan, och då kan man bli orättvis mot andra källor, tänker jag. I vilket fall är i termer av sådana här omfattande system som teosofin och antroposofin och så. Men är det så alltså att Martinus också hade en uppfattning då om en andlig hierarki som är väldigt
signifikant för teosofin? Alltså han specificerar inte det på så sätt som man gör i teosofin, men han säger ju att det finns en försyn, en slags andlig regering som liksom har som styr världsutvecklingen på jorden. Han går inte in i detalj som man gör i teosofin med olika nivåer och sådär, eller i neoteosofin i vilket fall, Bailey till exempel och Leadbeater och Besant. Men han menar ju att det finns olika tillvaroplan, olika så att säga frekvensmässiga nivåer, och på de olika nivåerna så finns det ju väsen som är av olika slag. Väsen som är det riktiga människoriket, människor som är i visdomsriket där intelligensen är en styrande faktor, och människor som är i den gudomliga världen, eller varelser som är i den gudomliga världen där intuitionen är den styrande principen. Och det är klart att på det sättet uppställer han en hierarki, men han talar inte om det på det sättet. Men enligt mig, min mening, så är det uppenbart att han framställer en likadan idé. Även om han inte trummar på och säger, anger namn för de här varelserna då som har ett högre medvetande, som befinner sig på olika platser så att säga, i den andliga världen. Ja, jag förstår. Skulle Martinus själv säga att hans kosmiska analyser är mer rena och ofiltrerade i och med att han inte fått dem till sig via en guide då? Eller guider som Blavatsky fick? Ja, alltså det tror jag ju. Det är klart att det finns en, kan man ju tänka sig rent psykologiskt, att det finns en risk när det finns en överföring och så. Steiner befann ju sig i en liknande position, så som Steiner själv beskriver det, som Martinus, i den meningen att han själv var källan till sin kunskap. Men skillnaden är ju att Steiner hänvisar till sitt andliga skådande, medan Martinus hänvisar till sin intuition. Så jag tror att Martinus skulle säga att det är en skillnad där, att han har en direkt kontakt som är bra och viktig. Men jag tror inte att han... Nu vet jag inte egentligen hur mycket Martinus kände till av de här på senare år, av de här systemen egentligen. Men om man gick igenom det med honom så skulle han, tror jag då, säga att det mesta stämmer med han och han anser. Förutom detta med att byta kön som kommer fram hos Bailey och Steiner. Vad menar du med byta kön? Förlåt, jag pratar som om man förstår allt vad jag tänker. Nej, men att man mellan inkarnationerna eller från den ena inkarnationen till den andra kan man normalt sett inte byta kön enligt Martinus. Det är en djupare struktur som ligger bakom det. Medan både Steiner och Bailey direkt uttalar att man kan byta kön från ett liv till ett annat. Det är ju en väsentlig skillnad då. Vad tänker Martinus kring sexualitet, homosexualitet, heterosexualitet? Ja, alltså han tänker ju så att det finns en, vad han kallar för polförvandling. Att människan har, eller alla levande varelser har, två poler i sitt övermedvetande. Och när de två polerna är i balans så har man ett kosmiskt medvetande. Men när de är i obalans så befinner man sig antingen i växtriket eller i vilket fall i djurriket. Men den obalansen som ger upphov till att man inte förstår världen, och att man också är uppdelad i kön, han- och honkön, det ändras över tid eftersom de här polerna kommer åter att komma i balans. Och idén om en framtida androgyn varelse finns ju också i teosofin och antroposofin, även om man inte går in på det lika mycket som Martinus gör. Och jag känner till, när de här polerna kommer i balans under en kortare period, som jag förstår det, blir homosexuell. Det är en komplicerad historia detta, men eftersom när man har kosmiskt medvetande och kommit en bit på vägen så upprättas det enligt Martinus då ett enhetskön. Det finns inte män och kvinnor i det riktiga människoriket, som man kallar det. Då finns det ingen homosexualitet eller heterosexualitet? Nej, eller precis. Är allt bisexualitet då?
Ja, alltså eftersom det bara finns ett enda kön enligt Martinus då i framtiden, så blir det ju inte dragning till något speciellt kön. Det blir en dragning till alla. Man har ju skrivit väldigt mycket om det där med den sexuella polförvandlingen. Det är ju också någonting som är unikt i hans världsbild. Hela femte bandet av Livets bok och en stor del av fjärde delen också handlar ju väldigt mycket om det här. Så det är ett väldigt omfattande ämne. Men om man anknyter till vår verklighet här och nu, så får man ju förklaring på varför. Alltså vi ser idag, inte minst den yngre generationen, att man lämnar de gamla könsrollerna och införlivar liksom mycket av det motsatta könet. Det är till och med ibland svårt att se rent fysiskt vad det är för kön på individerna idag. Och det är också en utveckling som Martinus har beskrivit, att vi män och kvinnor blir mer och mer lika som ett resultat av den här polförvandlingen. Och homosexualitet är ju också en del av det, va? Alltså att det fenomenet uppstår och ändå bisexualitet. Men det ska så småningom bli alltså en kärlek till människan som sådan, till nästan. Va? Och han säger ju att i det riktiga människoriket så förökar vi oss inte på det sätt vi gör nu. Va? Så att där kommer man inte att behöva sexualiteten för fortplantningen, utan det är en annan sexualitet, han kallar smekningssexualitet, som kommer att utvecklas. Och den är ju oberoende av kön, eller rättare sagt så finns ju inte kön ändå längre. Men han säger att allt, man kommer att nå ett tillstånd där allt liksom är sexuell njutning. Varje möte med nästan upplevs som en sexuell njutning. Och vi har ju än så länge väldigt begränsad upplevelse av det konstiga till könsorganen då. Men så på det stadiet blir hela organismen, säger han, sexuellt känslig, va? Så varje beröring kommer att upplevas som en sexuell njutning. Han säger att kyssen kommer att bli den nya orgasmmetoden, så att säga, i det riktiga människoriket. Men det ligger väl några årtusenden framåt för vår del. Men man kan se att vi är på väg. Alltså människan är ju det enda djur som faktiskt har utvecklat den formen av beröring som vi kallar kyss. Det finns inte hos de vanliga djuren, och det är enligt Martinus ett tecken på att hon börjar bli dubbelpolig. Börjar längta efter en annan slags smekningssexualitet än den rena fortplantningsakten. Men det kommer inte att födas barn på vanligt sätt då? Eller vad betyder Nej. Det här? Alltså, under några årtusenden till gör det väl det. Va? Men han beskriver ju att om 3000 år ungefär så har hela mänskligheten nått fram till det här, det han kallar riktig människoriket. Och man förstår, så är det ju under en övergångsperiod där, att vi fortfarande inkarnerar, men vi kommer att utveckla en metod att materialisera och dematerialisera våra organismer, som vi behöver inte vara 9 månader i livmodern först för att kunna liksom födas in på det fysiska planet, utan det blir en mycket bekvämare metod att man liksom kan materialisera sig här när man vill, och så sen lämnar man och drar sig tillbaka till det andliga planet, som är ju vårt primära plan egentligen. Men då får man frihet att röra sig mellan den fysiska och den andliga världen på ett sätt som naturligtvis låter som en saga för oss idag, men han menar att det är i alla fall den framtid som väntar på oss, men om något årtusende alltså. Men om alla kontakter i princip, om all beröring är sexuell, då kommer det inte finnas barn, föräldrarrelationer, syskonrelationer, vänskapsrelationer längre? Ja, vänskap kommer det ju att vara med alla, så att säga. Va? För att man känner sig ju förenad med alla då. Va? Men alltså föräldraskap och barn, det är ju någonting som hör till vårt nuvarande utvecklingsstadium. Vi behöver ju inte det om vi kan liksom materialisera oss på det andra planet utan att behöva vänta i 9 månader i livmodern. Det blir ju ett annat sätt helt enkelt, att man går fram och tillbaka mellan världarna, så att säga. Och det är ju det sista stadiet på det fysiska planet. Sen kommer vi så småningom att övergå till att leva permanent på det andra planet. Det är ju resten av spiralkretsloppet då, som man beskriver.
Du pratar här om 1000 år, 3000 år. Hade Martinus samma uppfattning om tiden som finns inom naturvetenskapen då, att den som tidsuppfattning som vi lever med här i väst, att tiden löper från det förflutna via nuet och in i framtiden? Det är en sån linje då han tänker sig. Ja, det är ju en aspekt, en sida av saken, men tiden är egentligen detsamma som evigheten. Det är olika. Evigheten uttrycker sig ju genom tiden som han beskriver. Och vi har ju det här uttrycket som också kommer från honom om det eviga nuet. Va? Nuet är ju liksom beteckningen för, alltså det är fokuspunkten för timligheten, det vi upplever här och nu som har början och slut. Men samtidigt är det ju evighetens representant i tiden. För att nuet är evigt, det är alltid nu. Va? Det är en slags stillhet mitt i rörelsen. Va? Som illustrerar just den här kontrasten mellan stillheten och rörelsen. Så att det finns ingen objektiv tid på det viset, utan det är ju en subjektiv upplevelse, tiden. Vi vet att vi kan uppleva en timme som väldigt olika lång tid beroende på om det är något tråkigt eller något kul som vi sysselsätter oss med under den där timmen. Mm. Så det ligger ju på det subjektiva planet. Men det finns en sån klocktid så att säga som vi kan mäta med hjälp av en klocka, men det är ju inte den djupaste, det är inte en objektiv tid oberoende av oss som upplever. Vad skulle Martinus säga är anledningen eller syftet för den här utvecklingsimpulsen att gå från materialisering till dematerialisering? För jag läser ju in här nu att det finns någonstans en ganska negativ syn på materien och på kroppen och vara människa. Det är någonting vi ska sträva ifrån, att avlägsna oss ifrån vår djuriskhet eller vår mänsklighet och så. Varför är det så? Ja, alltså, jag uppfattar inte Martinus på det sättet, Angela, att det är något negativt, som man tänker sig gnosticismen till exempel, att det fysiska är något negativt som man ska bort ifrån så att säga. Men att det är en nödvändig del av utvecklingen, och att han, så som han hävdar då, att det också finns så att säga en i det riktiga, det han kallar för det riktiga människoriket, där lever man ju ett fysiskt liv men har inte de besvär som man har idag. Så att det inte någon negativitet som jag kan uppfatta, utan allt har sin plats. Det är inte något som ska bort, om man uttrycker det så. Jag vet inte om jag kommer nära det du tänker. Nej, ja delvis. Jag förstår vad du säger, och så tänker jag att Martinus, han är ju i ett liksom gott sällskap då med flera esoteriker, västerländska esoteriker och även österländska för den delen, där man ser en progression i utveckling som alltid har som slutmål att lämna det fysiska livet. Och det tar vi ibland bara för givet som att det är någonting bra, något positivt. Och det är så utveckling ser ut, och Blavatsky pratar om uppstigning och hela New Age-diskursen går ju ut på att det är egentligen, vi vill liksom befria oss från materien. Och jag vill bara liksom ställa det på sin spets lite grann. Varför är det så dåligt? Finns det inte befrielse att nå på jorden? Ja, det är det som är tecknet på utveckling. Ju högre frekvens du når, ju mindre materiell du är fysiskt, desto längre har du kommit på något sätt. Och det är ett väldigt tydligt slutmål för många visdomstraditioner att lämna människolivet. Och då vill jag bara spetsa till det liksom, och det är inte att jag säger att Martinus är ensam om den här idén, utan det är ju common ground för många. Men vad är hans
Men jag menar att Martinus är inte förespråkare för den idén. Även om han beskriver att vi kommer att förändras på det sättet i spiralkretsloppet. Men han säger att vi kommer aldrig dit om vi inte lär oss att älska materien och det fysiska. Vi ska skapa paradiset på jorden först innan vi kan skapa, innan vi kan komma in i himlen, om man får använda de här gamla begreppen. Och just den här artikeln jag citerade ur förut, döende kulturfaktorer, där han säger att livet har en enda mening och det är att liv ska förenas med liv och denna förening kan endast ske genom kärleken. Där tar han upp just det han menar ett stort missförstånd i de esoteriska traditionerna både i öst och väst, det här att vända det fysiska ryggen. För att det blir en slags flykt. Det fysiska livet är ju vår skola. Det är ju här vi ska utvecklas till större fullkomning. Va? Och då gäller det att förstå livets tal, allt det vi möter här, för att kunna liksom förvandla det till en positiv upplevelse. Och det är först när vi har lärt oss att förena liv med liv, som han säger där, va? Här på det fysiska planet, vi kommer vidare till något högre plan. Så att han är en väldigt stark förespråkare för att det handlar om just det här, hur vi möter vardagen och livet här i den fysiska världen. Det är det som är så att säga vår skolgång. Sen när vi har tagit examen någon gång, långt in i framtiden, så kan vi frigöra oss kanske till andra tillstånd. Detta påminner lite om vad Steiner också har skrivit om att, jag tror det är samma man diskuterar detta med mystiken och okultisten. Mystiken som söker en slags oförmedlad upplevelse av det gudomliga. Okultisten som använder sig av tänkandet som en slags brygga in i det andliga. Att det är viktigt, säger Steiner på ett ställe, att vi när vi lever här i den fysiska världen, att vi observerar den, att vi inte flyr ifrån den. Att vi är noga med att vara skärpta i våra sinnen när vi är här. Samma poäng där, tänker jag, att man inte ska fly härifrån utan man ska vara här. Även om man jobbar på sig själv. Jag förstår. Apropå det här med okultism, det här kosmiska medvetandet som Martinus hade, gav det honom okulta eller övernaturliga förmågor? Han har inte sagt det, men han säger ju att det kosmiska medvetandet innebär att man får sådana förmågor. Kunde han läsa tankar? Jo, men han sysslade ju inte med sånt, för det skulle ju bli liksom ett privat spionage på andra. Han säger själv att han hade en avdelning av det kosmiska medvetandet aktiverat. Det var också en grej jag minns att han sa när jag träffade honom en gång där, att han sa att det är bara en liten del av mina förmågor jag har framme här och nu på det fysiska planet, och det är det jag behöver för att skapa de här analyserna och teckna de här symbolerna och allt det här. Men han sa att på det andliga planet så hade han ju fler förmågor, men så tillade han också att detsamma gäller också er. Va? Att när vi kommer över på det andliga planet, när vi diskanerar som det heter, så får vi tillgång liksom till hela registret. För det är bara en liten del vi har framme här och nu som vi måste arbeta med speciellt i denna inkarnation. Och han menade på att de här, alltså han säger att Kristus hade en annan avdelning av det kosmiska medvetandet där de här förmågorna att göra mirakler ingick, men det var inte hans uppgift. Hans uppgift var ju att skapa ett annat mirakel, alltså den här världsbilden i form av analyser och symboler. Men han skulle inte använda det på något annat sätt. Han skulle inte heller dra uppmärksamheten till sig att han hade några sådana här speciella egenskaper. Han ville verka så anonymt och tillbakadraget som möjligt. Det var också en förutsättning för att han skulle få tid och ro att kunna fullborda sitt livsverk. Det var någon som sa att om han hade fötts i Indien till exempel, så hade han aldrig kunnat få den tiden och ron, för det skulle han ha blivit så uppmärksammad av. Just att människor är så intresserade av mer intresserade och inställda på det andliga. Men det är fullt möjligt att han kunde läsa tankar?
Ja, det tror jag, men han hade nog inte den förmågan kanske aktiverad där, eller använde sig av den i alla fall. För att det berättas ju också av Ingrid Ockels, som var en person som var med och tolkade när han mötte Branton, att de hade någon slags telepatisk kommunikation. Hon skulle tolka, för Martinus kunde inte engelska och Branton kunde inte danska. Men hon upplevde i vissa situationer att hon behövde inte tolka, utan de förstod. Martinus pratade på danska och Branton på engelska, och de kunde liksom ta in det direkt. Va? Så att han kunde nog ställa in sig på det när det var behov för det. Va? Men apropå din fråga där, Patrik, så finns det ett citat som lyder så här, att förlåta, som Martinus då har skrivit, att förlåta och tänka kärleksfullt på sina fiender är den högsta formen av yoga, och den leder ofelbart till kosmiskt medvetande med dess mirakelförmågor, dess allvetande, allsmäktighet och allkärlek. Mm. Så där vill han ju hävda att sådana förmågor kommer med det kosmiska medvetandet. Mm. Men han kan inte kontakta er och andra i drömvärlden. Drömmer du om honom, Olav? Jag har haft en sån upplevelse som jag tyckte var väldigt stark i samband med en speciell situation. Va? Men, som jag upplevde, alltså, eftersom jag också har träffat honom fysiskt, så upplevde jag faktiskt den drömmen som lika verklig som det här de fysiska möten jag har haft med honom. Det är ju bara några få. Va? Men kan det ha varit så då att han verkligen mötte dig i dröm, på något plan i drömvärlden då? Ja, alltså det var min upplevelse, va? För det var så starkt och så verkligt på något sätt. Va? Det hade samband med också en väldigt speciell händelse som hade inträffat samma dag innan. Va? Så därför tog jag det ju också som hade gjort mig i betänkligheter på olika sätt. Va? Jag kan inte gå in på att beskriva det här nu. Men... Nej, det behöver du inte göra. Men du fick någon sorts hjälp av honom i drömmen? Då, ja, det upplevde jag. Väldig inspiration. Han var så glad, va, på något sätt. Jag minns ju just hans leende. Han hade ju, och både hans leende och hans blick var ju väldigt speciell. Det minns jag från det jag mötte honom fysiskt också. Att det utstrålade någonting som fanns där som inte var allmänt, så att säga. För om man tänker vidare på det här, så är det ju ett väldigt materiellt sätt som han förmedlar sin kunskap på. Han skriver alltså ner detta och så trycks det upp och presenteras i bokform. Man kan ju tänka sig att på en annan nivå, på en andlig nivå, att det skulle finnas andra energier eller sätt att förmedla de här insikterna. Jo, men han skulle ju, som sagt, han skulle inte använda det, för då hade det blivit liksom också någon slags speciell relation där han då var liksom magiken eller guren på något sätt. Han ska ju förmedla det här till oss, och så får vi själva studera och undersöka och se om det liksom stämmer med våra egna erfarenheter. Det är så den här världsbilden ska ta i för, så att säga. Den ska inte missioneras på det gamla sättet. Mm. Alltså jag kan ju på något vis tycker den här tanken med en andlig impuls, en ny andlig impuls som kommer över världen. Jag finner ju den tanken sympatisk, men jag måste ju säga att det här med att Martinus förmedlar sin kunskap via böcker som alla ska läsa och det ska undervisas om detta i skolan, det är ju snarare ett tecken på den föråldrade andliga impulsen. Det är ju mera katolska kyrkan för mig. Jo, men man får väl tänka sig att det är ett övergångsstadium. Det ska ju inte bara förmedlas på det sättet, utan han nämnde ju också att det kommer mycket med de här nya medierna, och det ser vi ju idag med att det framställs i... Han har sagt att det kommer att göras en film om hans huvudsymbol bland annat, som kommer att bli mycket uppmärksammad. Va? Vi får väl se när det kommer, men hans huvudsymbol, det är den där som visar hela världsalltet som ett levande väsen. Symbol nummer 11 i hans symbolböcker. Han menar att det kommer genom olika medier och former mer och mer i framtiden. Men det han har skrivit ska ändå finnas som ett grundmaterial, en grundkälla. Va? Man måste ju också veta att det är, liksom, det är hans egna ord. Va? Annars har man liksom ingen...
det kan bli vad som helst, höll jag på att säga. Om inte den grundkällan finns bevarad. Jag har ju mera bilden av att den här andliga impulsen, det är något som växer inifrån och ut. Underifrån och upp, som processer i naturen sker. En blomma slår ut. Min förståelse av den här eventuellt nya andliga impulsen, det är att det är något som kommer att växa inifrån människorna, från djupet och utåt. Och det är ingenting som kommer liksom uppifrån via läroböcker. Det är min syn. Ja, absolut. Men jag menar ju att det kommer inifrån. Och det är det som gör en så småningom motiverad att öppna böckerna också. Att se om det kan tillföra något, om det kan hjälpa mig på något sätt i mitt sökande. Men först måste jag ju bli motiverad till det. Och det kommer ju inifrån mig själv. Det är ju därför han vill inte pracka på det här på någon som inte har behov. Ja, det är som han sa, ta det du kan använda och låt resten ligga. Men i framtiden menar han, jag vet inte hur långt i framtiden det ligger, men att det kommer ju att bli en del av den här nya världskulturen, va? Och att det blir ett naturligt studieobjekt också i till exempel framtidens skolor, va? Att man kommer att ta del av den här världsbilden och inspireras på olika sätt, va? Men hur det kommer att gå till i detalj, det vet jag inte på det här stadiet. Han har ju nämnt det i alla fall, att det kommer att bli ett sånt studium som kommer att liksom öppnas för hela världen så småningom. Men alltså, den nya världsimpulsen innefattar ju väldigt mycket. Det är ju inte bara hans världsbild, utan den är ju på alla möjliga områden. Vi ser det i till exempel i konsten, i vetenskapen, i det sociala utvecklingen och det här sexuella som jag nämnde tidigare också på förvandlingen. Så det är ju, allt det där är ju områden han har beskrivit i sin litteratur som man kan fördjupa sig om man vill. Du vill säga något, Mikael? Ja, alltså jag tänker att det finns en skillnad här mellan Martinus, om vi tar Steiner och Bailey till exempel, att Martinus, även om alla bygger en stor struktur om man säger så, en världsutveckling som man beskriver och olika andliga nivåer, olika andliga kroppar och så är det på något sätt så, det är mitt intryck, att Martinus håller sig mer på ett sätt på ytan, medan Steiner och Bailey går mycket in i det inre. Och jag tänker att om man skulle fråga Martinus om de här sakerna, så tror jag att han skulle säga att ja, men det stämmer, det är stora processer i det inre. Men mitt uppdrag var att beskriva världsattets struktur och världsutvecklingen och så. Så jag tror inte han skulle vara emot det du säger där, Patrik. Det är fint uttryckt. Men jag tror att om man läser till exempel Bale eller Steiner, så känner man mer av det där som du talar om. Att det är en process inifrån på något sätt. Eller vad säger du? Du har också läst Steiner och Bale, som jag förstår det. Ja, jo, jag har läst både det ena och det andra under årens lopp, men jag har ju aldrig gått in sådär all in för någon. Jag har mest tagit till mig saker som har inspirerat mig. Jag har ju läst delar av Martinus verk också, och delar av Steiner och Bailey och så vidare. Men jag är rädd för att gå all in för någonting. Jag vill liksom hitta mina egna reflektioner. Jag kan läsa citat, jag kan läsa någon bok, men sen måste jag samla ihop mig. Ja, vad tycker jag själv? Alltså, vad är min egen ståndpunkt? Det har varit väldigt viktigt för mig. Annars tar man liksom över någonting som någon annan har kommit. Det är nästan som att man lånar deras insikter. Och det är förrädiskt, tror jag, att göra så. Jag tänker också i psykologisk forskning kring människans utveckling och så kan man se det att på en viss punkt i utvecklingen så vill människan, så för människan in auktoriteten i sig själv. Det vill säga man själv vill bestämma vad som är möjligt, rimligt, sant och så. Och att man inte styrs av auktoriteter. Det tycker jag är intressant. Det kan man också se i terapi. Jag jobbar med psykodynamisk psykoterapi, som egentligen syftar till att stärka detta att vara självständig, att stå på egna ben, att våga uttrycka
sig, våga ta plats utifrån en själv helt enkelt. Så att det ligger något väldigt värdefullt i det du säger, Patrik. Ja, det tycker jag också är viktigt, just det här självständiga förhållningssätt. Det ska väl bara sägas, Patrik, att i år så var det ju 100 år sedan Martinus då fick sitt kosmiska medvetande, som han beskriver det. Så att det är lite jubileum i år. I livets, hans första bandet av Livets bok, som består av 7 delar, som Ola, du var inne på Ola förut, så skriver han ju vad som hände med honom när han hade genomgått de här 2 elddopen, som han kallar det. 2 på varandra följande dagar. Han säger då att efter de här elddopen så upptäckte han att han hade fått helt nya egenskaper. Och då skriver han så här: jag såg att jag var ett odödligt väsen och att alla andra väsen i tillvaron var eviga realiteter, vilka liksom jag själv hade en oändlig kedja av tidigare upplevda liv bakom sig. Att vi alla utvecklats från låga, primitiva tillvaroformer till vårt nuvarande stadium. Att detta endast var ett tillfälligt led i denna utvecklingsskala. Och att vi sålunda alla var på väg framåt mot gigantiskt höga former av tillvaroplan i fjärran. Jag såg att världsalltet utgjorde ett enda stort levande väsen, i vilket alla andra väsen var för sig var organ. Och att vi alla, människor, djur, växter och mineraler, utgjorde en enda familj, bildligt talat var av samma kött och blod. Vidare såg jag att mörkret, eller det så kallade onda verkligheten, är identiskt med individernas utveckling av de kvalifikationer som är absolut nödvändiga för att livet i de högre världarna av dessa väsen senare ska kunna upplevas som lycka eller salighet. Jag insåg därvid att mörkret i kosmisk mening är en lika stor välsignelse som ljuset och att allt från gudomlig synpunkt är mycket gott. Men jag kände också att denna kunskap aldrig någonsin kunde upplevas eller förnimmas som sann verklighet om någon individ, förrän hans kärleksförmåga blivit så långt framskriden i sin utveckling att han endast kan vara god eller kärleksfull mot alla levande väsen. Det kosmiska elddop jag genomgått hade alltså kvarlämnat det resultatet att hos mig uppstått helt nya fattningsgåvor eller egenskaper som satte mig i stånd att, inte glimtvis utan i ett tillstånd av permanent vaket dagsmedvetande, skåda alla de bakom den fysiska världen existerande, bärande, andliga krafterna, osynliga orsakerna, eviga världslagarna, grundenergierna och grundprinciperna. Tillvarons mysterium var sålunda inte längre något mysterium för mig. Jag hade blivit medveten i världsalltets liv och invigd i den gudomliga skaparprincipen. Det är ju en mystisk upplevelse som det ju finns rapporterat om på sina håll av olika människor. Det är ju en sorts upplevelse man kan ha av någon sorts bortomspråklig totalitet och gudomlighet. Och sen är det ju så att när man ska förmedla den så måste man använda språk och bilder, och då blir den ju alltid någonting annat än vad själva upplevelsen var. Nu är ju inte, som jag ser det, är ju inte Martinus ensam om det här, va? Utan det är någonting som det finns rapporterat om från många olika människor genom historien. Det är bra att du säger att det är en mystisk upplevelse, Patrik, eftersom det lätt blir ju att man tänker att det här är bara en intellektuell klump. Som man ska. Ja. När jag försöker förstå det här så kan jag mycket väl tänka mig att Martinus hade en väldigt, väldigt stark så kallad mystiskt religiös upplevelse som han då klädde i sin kulturs språk och former. Han mötte Kristus. Kristus blev en del av hans kropp. Alltså den här upplevelsen kan en människa i Indien ha också. Men då möter hon Krishna istället för Kristus. Och då refererar den personen till Upanishaderna istället för Martinus, som refererar till Bibeln. Det blir så att säga mitt sätt att förstå Martinus på. Nej, men jag tror att, vad ska man säga... Det är ett bra sätt att tänka på, Patrik, att det blir ju lätt så att vi hamnar i favoriseringar och så, som inte alltid är så gynnsamma.
varken oss själva eller andra, att vi liksom öppnar upp dörrarna som du gör där när du tänker så. Sen är det klart att om man frågar Martinus och Bailey och Steiner så skulle de nog säga att Kristus har en särskild position här i världsutvecklingsdramat, men han är ju inte, ja, de skulle säga att det finns ju många andra väsen av högre väsen som är med i spelet, men han har en central roll. Så är det ju inom västerländsk esoterik, att man tilldelar Kristus den särskilda positioner. Ja. Det finns något viktigt och sympatiskt i den hållningen där, Patrik, som du förmedlar. Alltså att det är något erkännande till andra kulturer, andra system, eller vad ska jag säga, som jag tycker mig höra bakom dina ord. Ja, det kan man ju säga, och det är väl också en sorts, för mig personligen, någon sorts förvissning om att den här gudomligheten eller Gud finns och är en realitet. Men så fort jag ska börja beskriva den och prata om den, alltså, så blir det ju någonting annat än det jag upplever den som. Vad jag då efterlyser och vad jag tycker att de här lärarna skulle göra, det är att visa hur vi andra kan få samma gudomliga närkontakt som de hade. Det är det som intresserar mig. Och det var därför jag ställde frågan tidigare här också. Hur ska jag få den direktkontakten med Gud som Martinus hade? Det är viktigt för vår utveckling mot kosmiskt medvetande eller Kristus medvetande. Det är ju bönen, va? Martinus bad alltid själv, och han menar man kan göra det till ett vardagligt, så att säga, samtal med Gud, eftersom det är Gud vi möter överallt, och att ställa in sig mentalt på det och be i olika situationer. Han menar det har mycket större betydelse än vi anar, och framförallt inte bara i akuta situationer där jag känner att jag kanske behöver hjälp på ett eller annat sätt, utan han menar långsiktigt har det den betydelsen att jag öppnar den här kanalen till det gudomliga mer och mer. Han menar att den finns ju hela tiden, men på vårt stadium är den ju liksom inte riktigt, den är inte medveten, inte riktigt öppnad. Va? Han menar att bönen är en väldigt viktig faktor där, att, för man kan inte undgå att bli så att säga intim med den man dagligen samtalar med. Till sist blir det mer och mer en levande verklighet. Och han beskriver också meditation på samma sätt egentligen som en form av bön. Alltså inriktningen på det här gudomliga och samtalet med det gudomliga. Det menar han tillsammans med förlåtelsen där som Mikael tog upp förut. Att det är liksom vägen till kosmiskt medvetande. Mm. Vi ska ju lära oss att bli kärnande andar som det heter i Bibeln. Alltså i vår vardag, i vårt möte med nästan. Det är ju det allt går ut på, när vi verkligen kan det och när vi har övat den här förmågan och samtala då i bönens form, så kommer det så småningom att öppnas nya horisonter. Men det är ett jobb vi har att göra först, så att säga. Han menar att det finns inga genvägar, så att säga. Ingen speciell quick fix, så att säga. En speciell teknik som gör att du plötsligt blir kosmisk medvet. Nej, men jag tänker att apropå detta vi nu talar om här, så alltså, om jag skulle tänka på essensen i Martinus världsbild, eller det viktigaste, alltså vad han vill förmedla och så tänkte jag, det är tre saker: att förstå, förlåta och älska sin nästa. Och där kan man ju säga att Martinus har ju lagt en oerhörd tyngdpunkt på att förstå, alltså att genom att beskriva utvecklingen och så skapar man den möjligheten att förstå varför vi människor är olika. Och därmed också komma till att kunna tolerera att vi är olika. Man behöver inte gå till Martinus eller esoteriska världsbilder. Det räcker med att studera utvecklingspsykologi för att komma fram till att vi människor är olika. Men vi är också olika mogna psykologiskt sett. Det kan man se empiriskt.
även om man inte undersöker högre stadier som esoteriker beskriver så. Men jag tänker på att han i Livets bok skriver att den verkliga orsaken till att Livets bok kommer till, det är att man ska skapa den fulla förståelsen varför ens nästa är som den är, så att säga. Och alla problem vi har grundar sig i att vi inte förstår oss på vår nästa. Vi tänker att den borde ju tänka som vi. Mm. Och han hade en föreläsning i Varnhem där han sa att det största problemet är problemet med vår nästa. Det vill säga relationen till vår nästa. Mm. Han uttryckte som att det finns i realiteten endast ett problem, och det är problemet med vår nästa. Mm. Men sen så tänker jag det som du är ute efter, Patrik, liksom någon, jag har uppfattat att du fångar in någon känslomässig sida eller mystisk sida, och det är klart att det finns ju en risk när man läser och tänker att man hamnar för mycket i huvudet. Det kan jag känna som har läst väldigt mycket i den akademiska utbildningar och så, att det är lätt att man kommer för mycket upp i huvudet. Så att det, och Martinus poäng är ju också, som du var inne på förut, Ola, att och det kan man också säga rent psykologiskt, att det är riktigt att vi ska komma i balans där, så att säga, men vad det gäller vårt känsloliv och vår intellektualitet. Och det ser jag också i terapier, att en del människor är duktiga på att tänka men inte känna. Andra är duktiga på att känna men inte tänka. Och att det som behövs i en terapi är ju att liksom balansera dem på något sätt. Så därför är den här, så att säga, vi kan kalla det för den mystiska sidan som du är inne på där, Patrik, också en viktig sak. Mm. Man kan tappa bort den. Ja, jag förstår vad du menar. Mm. Angela, är du med här? Ja, jag är kvar. Hur går dina tankar? Mina tankar går som så att jag måste avvika, tyvärr. Ja, men det är dags att avrunda överhuvudtaget. Vi har ju haft ett väldigt intensivt och långt samtal. Jag tror det här är det längsta vi har haft i podcasten. Jag vill tacka er båda varmt för det här samtalet. Det var väldigt, väldigt intressant och givande. Mm. Tack så mycket, Patrik. Tack detsamma. Mm. Ja, tack detsamma. Det var fint, tycker jag.